V86 Solvalla och Åby 6 november 2019. Som vanligt heter jag Niklas Lindstedt och det här görs i samarbete med travstugan.se samt Direkten Ryd Linköping. Och som vanligt när jag har spelat V86 så har jag 3 olika andelar till försäljning, alltifrån 50 upp till 200 kronor. 2 av dem är exklusiva, det vill säga att de lämnas bara in en gång. Den ena är semi-exklusiv och lämnas maximalt in 4 gånger. Om jag ska säga lite grann då, så är avdelning 1, 3, 7, 5 och 7 Åby, det vill säga dubbla open stretch, vilket kan förändra loppscenarierna lite. Eftersom man kan tänka sig att släppa spets och då få chans på open stretch. Om vi börjar med V86-1 så tycker jag att det är ett ganska stökigt lopp. Voltstart med över 3 volter och det är 2140 medel. Känslan är väl lite grann, även om man ska ta in 40 meters tillägg, vilket alltid är svårt, så är väl ändå känslan för mig att de absolut bästa hästarna står väldigt billigt inne. Eftersom att man har tjänat 1,8 miljoner på 40 meters tillägg och de som står på start har tjänat under 200 000. Så kapacitetsmässigt är det väldigt stor skillnad. Sen får man ju räkna lite grann på då, om man tror att man tar ikapp de här sekunderna, vilket brukar kunna vara svårt. Jag skulle nog ändå vilja ha med ett par på start. Jag skulle vilja ha med nummer 3 Selfs Deepa, Robert Berg, alltid intressant. He's In, Johan Untersteiner, låter intressant på. Och Ildish Boko med Lugauer måste jag ha med. Även om jag inte har någon superkänsla för den, så låter Lugauer uppåt. Och han har ju högst segerprocent utav samtliga kuskar i Sverige. Vinner i princip på fjärde start. Så att det inger ju respekt. På 20 tillägg så tror jag nöjer mig med att ta med nummer 9 Major Tom. Untersteiner har också bra form på stallet. På 40 tillägg skulle jag egentligen vilja ta allihopa, beroende lite på hur stor plånboken är. Men jag tycker en häst som Bulljang bara är spelad på 2% just nu. Super Warhorse med Kevin Gustafsson, Oskarsson vill jag med. Pacific Face klarar jag av att göra väldigt mycket i spåren. Och nummer 15 Joan tycker jag också man kan plocka med. Så det här blir ett dyrt lopp inledningsvis för mig. Avdelning 2 så tycker jag att man kan spika. Jag tycker om att göra det. När det är i princip 2 eller 3 hästar som är spelade, så finns det för mig ingen anledning att sträcka alla 3. Det blir speltekniskt inkorrekt. Utan då väljer jag att ta ställning. Och jag kommer nog att spika nummer 4 Tale of Jacks här. Jag gjorde exakt samma på Solvalla senast i helgen. Melby Free mot Uneto Algar, där det var en 2-hästarslopp. Den gången valde jag rätt och spikade Uneto Algar. Tyvärr så fick jag inte ihop systemet helt och hållet ändå. Men man kan inte betala för, i min värld kan man inte betala dubbla storleken på systemet för att ta med 2 hästar som äger majoriteten av strecken. Jag tackar för att Tale of Jacks bara är spelat på 30% just nu. Jag såg den senast i lunchlopp på V65. Sa i och för sig inte jättemycket, men såg helt okörd ut i mål och jag gillade intrycket. Nummer 1, Karma Am, som är för mig värsta motbudet, har jag spikat förut. Och jag tycker att det här är en väldigt knepig häst. Den har superhög kapacitet, men samtidigt så tar jag inte riktigt mig till den här. Tappar ofta stilen på slutet och jag tror att det kan absolut bli så över 3140 meter som det är här. Så jag spikar till objekts. Avdelning 3, kortlopp på Åby. Här tycker jag väldigt mycket om nummer 5, Joe Martini. Det skulle kunna vara ett spikförslag. Jag tror jag kommer spika den på något av mina system. Men jag skulle vilja ha med nummer 2, Night Brod. Nummer 4, Very Goods CS. Och skrällen i loppet är väl nummer 10, Maggie Cash, som är nerstruken till innespår på bakre startfållan. Den har knallform och lite inside information säger att den ska vara väldigt bra förberedd och tränaren tror på bra chans.
V86-4. Här tror jag att man kan spika Gargamel Sisu, nummer 7, som har gjort det bra i princip varje gång. Jag har lite svårt att se vem som ska bråka här, utan jag tror att det blir felfri avgång, sitter tidigt i spets och sen händer ingenting. Någon kommer köra lite grann på baksidan där sista bortre lång, men i övrigt tror jag inte att det händer speciellt mycket. Så jag spikar Gargamel Sisu, i och för sig tråkig procent 67, men jag tror att det motsvarar lite utav motsvarar ungefärlig segerprocent, så jag väljer att banka in den när det är V86. V86-5 tycker jag är lite öppnare. Jag vill ha med nummer 1 Konrads Massiv, nummer 3 Guide Perchevenche, Lugauer låter väldigt nöjd med den. Bera Perfection vill vara med, nummer 4. Nummer 5, Don't Lose Me Mate, intressant. Och Peter Ingves är bra skrällkusk, köra på chans. Man kan även ta med nummer 7, Kick the Dust Ås. Sen vill jag varna för två stycken skrällbud här, och det är nummer 9, Bodybuilder, som har visat väldigt bra form på slutet, kommer med flera segrar i raden, och nummer 10, Redneck Woodland, som är de roliga i det här loppet. Vid 86-6 så tycker jag att det är en favorit i fara, och nummer 4, Riley Face. Jag tycker man kan gå ganska kort här i och för sig, men man ska absolut inte spika. Jag tror inte så mycket som att den vinner det här loppet nästan 6 gånger utav 10 om det körs. Det är jag lite tveksam till. Jag vill ha med framförallt nummer 9, Carissa Voko, och nummer 12, Maurizio Hanover. Örjan, ska man ha med ytterligare någon, kan jag tycka att man kan ta med nummer 5, Latte Kjell, och nummer 6, Helios de Quattro. Och här ska ju då pengarna fördelas lite grann, eftersom att den favoriten vill vi fälla. V86-7, långlopp 26-40. Här tycker jag väl att det borde vara dags för nummer 4, Cashflow, med Flemming Jensen. Det här ekipaget har ju varit ute på V86-scen tidigare, och då körde ju Jensen fullkomligt bort den här hästen. Ja, jag vet inte vad som hände. Formen har varit lite nedåtgående, men det brukar vara en indikation när han åker till Sverige och kör på V86, så brukar han veta vad som krävs, och jag tror att det här är en bra favorit. Man skulle kunna chanspika den om man vill till 20%. Tror man inte på den så kan man ta med nummer 6, Panther Face. Nummer 7, Quite a Quality. Nummer 9, Damien Hanover. Nummer 12, Hobbit Eliton kan man ta med. Och självklart ska man ha med Björn Goops Dekamen K då. V86-7-8 avslutningen, så tror jag att nummer 4, Intercepted med Örjan, har en bra chans. Man skulle kunna avrunda med ett spikförslag där också. Annars så tycker jag tyvärr att det är lite de hästarna som har sträckt på sig, de som har högst vinstchans. Så ska, tror man inte enbart på den, så kan man ta med nummer 1, Gloria Sisu. Nummer 5, Boxer Shrimp. Kanske om man vill ha en riktig susare kan man ta med nummer 9, Orlando, med Ulf Olsson. Men jag tycker väl att det är heltäckt på de 4. Det var allt för mig för nu, och så tackar vi, så syns vi igen på torsdag. Lycka till med spelet ikväll. Hej hej!